Hej! Nu känns det verkligen länge sedan vi sågs. Vi har inte gjort någon film på ett tag. Och vi har heller inte varit ut med husbilen. Men nu känner jag att vi måste väl lägga ut någon film här. För vi längtar så efter för att komma ut med husbilen. Vi var ju iväg nu sist här till Trollhättan med våran bil. För att pannan hade spruckit. Jag ska ta med de här så att jag ser mina ögon lite bättre. Pannan sprack, så då åkte vi till Trollhättan och fick det fixat tillsammans med lite andra grejer. Det kan ni se i filmen som ni ser, som jag lägger upp här. Sen när vi kom hem därifrån så kollade vi i garaget igen för att kolla hur det. För det var nämligen så att pannan sprack och det upptäckte vi genom att det var vattenläckage i garaget i bilen. Så att vi lämnade in den med det plus lite annat. Men sen när vi fick tillbaka, eller när vi åkte och hämtade den, så var det typ, om det var tidigare det var sen på, det var på eftermiddagen. Så då kollade vi liksom aldrig igenom husbilen, plus att det var så mycket snö som vi fick skotta undan. Så vi kände bara, nej men vi åker hem. Trollhättan är inte så långt ifrån oss. Så vi åker hem. Så när vi kom hem och ställde in i garaget, drar ner liksom gardin, alltså själva tältduken och allt det här. Nu ser jag faktiskt den katt precis här utanför som jagade iväg våran katt. Jag ska berätta senare om den. När vi kom hem upptäckte vi då att istället för att det ligger vatten på golvet i garaget så ligger det glykol på golvet i garaget. Det var ju mindre bra. Så då får vi ringa tillbaks till servicestället i Trollhättan. Och säga nu ligger det glykol på golvet. Ja, då får ni komma tillbaks. Så vi åkte tillbaka med bilen typ några dagar senare eller någon vecka senare kanske. Och sen visade det sig att det var ju något fel på den då. Så vi fick en ny. Men innan vi skulle åka till Trollhättan så upptäckte vi att vi varken hade besiktigat den eller betalat någon försäkring. Och vi bara, okej. Ja, det är detta med besiktning och betala skatt med husbilen. När man ställer av husbilen mellan varje gång man är ute och kör så blir det ju en skattekostnad för den delen, för den dagen när man är ute och kör. Och det visar sig sen när man går in på Transportstyrelsen efter några dagar så ser man vad skatten blev då. Då kan man betala in den summan bara som står där. Så slipper man betala in hela den här summan som man förmodligen har fått en räkning på. Och då gör man det så får man tillbaka pengar sen. Men det är smidigast att betala in den här exakta summan varje gång då. Sen gäller det att komma ihåg att göra det också då. Det är lätt att glömma det. För du kanske ska ut igen då, så inser du att du har glömt det. Och ställer du på den då så blir det körförbud på den då, för du har inte betalt skatten då. Och det tar ju ett par dagar kanske för pengarna att komma in på Transportstyrelsens konto då. Så det är något att alltid ha koll på. Det har man lärt sig den hårda vägen. En annan grej är också att ha koll på att försäkringen är betald då. Försäkringen, det finns lite olika varianter på det, men den som vi har den justeras också ut efter när du ställer av då, så blir det du har en årskostnad när bilen är avställd. Och den tickar in då varje gång du ställer av den liksom. Och sen blir det en högre kostnad då när du har den på då. Men då funkar det på autogiro för oss då. Men då gäller det att se till bara så att det inte är tillfälligt att pengarna är slut på det kontot som det dras ifrån då. För då kan det bli också att försäkringen inte är betald där. Och ofta så har det visat sig att besiktningen ska ske precis innan man ska göra något annat. Så att då missar man det då så kan det bli strul då. Vi har erfarenhet av att vi skulle åka till Tyskland och hade bokat färja och allting. Och så skulle vi bara ställa på husbilen någon dag innan eller vad det var där, och så inser vi att den är inte besiktigad då, måste besiktigas. Och då är det ju inte alla besiktningar
Du måste ha en sån stor så du kan köra in den. Så det gäller att hitta en besiktning snabbt där som kan ta bilen då. Så vi hade ju panik där, vi skulle med färjan liksom, och då jag ringde runt alla i städer i närheten liksom, som var körbart till. Det fanns ingenstans. Och till slut så lyckades jag hitta en i Göteborg där som kunde ta den då. Ett problem som vi har är att bilen låser inte upp bordelen. Jag gjorde den där bara för det. Ja, så kan det vara. Här inne upptäckte jag att det låg glykol på golvet. Ja, men från början så var det ju att det låg vatten här. Ja, men det har de åtgärdat. Ja, men det var ju det de åtgärdade första gången. Och sen när vi kommer in och ska hämta den och kommer tillbaks så hittar du glykol där istället. Ja. Ja. Och nu ska vi åka och fixa det. Ja. Där är det någonting jag vill kolla på pannan, att det inte är någonting som läcker då. Eller ja, det är någonting som läcker. Och det ska vi kolla vad det kan vara nu då. Men vad var det för risker med att man hittar glykol där då? För pannan behöver glykol. Så läcker det ut så har den ingen glykol. Och då frågar de, kan du gå och kolla om den har spruckit, säger de då. Eller hur? Ja, precis. Men jag vill inte ge mig in i pannan och grejer. Så vi åker dit. Han vill kolla på den. Med andra ord, vi har precis varit på verkstaden för att göra de här garantiarbetena som var. Nu får vi åka tillbaka. Helt enkelt. Så. Jag vet inte, det här funkar perfekt. Ja, det var ju lustigt. Ja, så du brukar köra iväg med så flyger den upp eller vadå? Ja. Mm, okej. Inget annat som flyger i bilen. Jag får väl titta då när du backar. Ja. Mm. Nej, det är inget. Du får backa rakt bakåt för nu har du parkerat Volvon precis. Så du får inte svänga kraftigt när du kommer ut. När du backade nu så rinner det en massa vatten där bak. Ja, det är snö på den sist. Jaha, okej. Vi måste bli lite bättre på detta. Annars så kan man väl säga så här att anledningen till att vi inte åkte ut med husbilen. Vi har ju en vinterbil så att säga, så vi kan ju göra det. Och det finns säkert de som undrar varför åker ni inte ut med husbilen? Ni har ju en vinterbil. Och det är helt riktigt. Vad har vi för svar på det? Alltså, det enda enkla svaret är att vi inte har orkat, tror jag. Vi har flyttat in till stan, till den här lilla lägenheten här. Och det har gjort att vi har längre till våran husbil. Det är krångligare att ta sig dit. Och hämta den, och fylla den och så vidare. Plus att det har varit svinkallt. Och vi har inte haft någon lust att åka ut med när det var så här svinkallt. Ja, men är det -12 då är det ju kallt. Tycker vi. Som bor här i Västra Götaland. Det är kallt. 너의 중요하다는 words It's for you It's all for you 가만히 있으면 안 되는 걸까 왜 그런 거야 I'm okay just the way I am I'm okay with what I do 지금이 들어도 상관없는데 Jag behöver inte följa med, jag kör runt. Ja, jag går in. Ja, okej. Testade fönstret, det funkar bra. Bra. Jag glömde ju testa fönstret sist. I don't
tid. Nu så. Gick det bra? Det gick jättebra. Det är faktiskt trevligare och trevligare här. Nej, men han visade också på det här med att man ska ha 15 grader i bilen eller inget alls. Okay. Och vi hade en sån här modell precis som visade var nere i skarven det kan bli kondens. Så det var bra. Okay. Vi kikade på det och sen var även han mekaniken där som skulle ta hand om bilen. Jaha, vad bra. Så, och de skulle kolla. De hade en avbokad besiktningstid i morgon. Så de skulle se om de kunde boka på den. Jag vet inte vad de tar extra för det då, men de har säkert... Det vore ju smidigare faktiskt. Det är en Novum. Ja, fast den tidigare då. Ja. Detta är 7. Det är inte Novum. Jo. Det står det på den. Ja, Jag kommer in här och känner att den är mycket lägre. Vi får se. Nu är det ju mörkt här inne då, men kolla, du ser bordet ställt på det hållet då. ja. Sitter fast där. Och sen har du här att du inte kan, här kommer inte du kunna stå, men det kanske är lite fel. Tråksängsgrejen. Ja, den är inte dum. Nej, den är inte dum alls. Ja, jag kunde inte låta bli att titta lite grann också inom bil. Nu äntligen ska vi få hämta bilen. Jag hoppas att den är klar nu. Alltså att det inte är något mer med den. Va? Att det inte är något mer med den. Nej, det får inte vara med. Mår icke-värde. Så här ser det ut då ute. Plast och elände. Okej. Ja. Sen vart ju Patrik sjuk. Han fick en lungemboli, alltså en propp i lungan. Så att han har varit trött och tagen av det. Han mår jättebra idag. Han är inte helt återställd, men är nästan helt återställd. Så det är jättebra. Han äter blodförtunnande nu. Och sen har jag då avslutat min rehab. Den gick ut på att jag ska träna på att vila. Det är det. Man åker dit för att vara på arbetsterapi och på fysioterapi. Och sen så går det ut på att man ska lära sig att vila under aktivitet, så att säga. Vila före och efter. Man ska lära känna sin hjärntrötthet när den kommer och när man måste vila. Och så kan man lära känna, var går gränserna för när jag blir hjärntrött. Jag har skaffat ett par såna här, så jag har ju fått använda dem många gånger. När det är för mycket ljud, för det är ljud jag har svårt för. Jag har svårt för mycket intryck. Jag har svårt med mitt arbetsminne är skadat enligt min neuropsykolog. Men när jag kom dit så var jag helt överväldigad över hur ska det här gå? Vad ska man, alltså, ska jag sitta i arbetsterapi? Varför? Varför ska jag jobba med arbetsterapi? Jag tyckte det var jättejobbigt. Men när jag väl började sitta och knyta med makramé nyckelringen så kände jag att okej, nu fattar jag. Jag kunde knyta 3 knutar, sen var jag tvungen att lägga mig och vila. Och då fattade jag syftet med den här rehaben. Och sen fysioterapin, innan kunde jag ju ändå träna på en roddmaskin. Typ. Men nu kör jag 2 minuter på roddmaskinen som blir hjärntrött. Sen under de här 10 veckorna då, så har jag typ bott där i 3 dagar veckan. Bott på patienthotell som har världens godaste mat.
Helt fantastiskt. Fantastisk personal som har hjälpt och stöttat. Både arbetsterapeuter, arbetsterapiassistenter, sjukgymnaster, sjukgymnastassistent. Alltså det har varit helt fantastiskt. Och så en gång i veckan så har jag fått träna i basängbad. Oh my god! Vad skönt det är att bara... nu flyter jag. Alltså den avkopplingen man får i en bassäng. Ni fattar. Alltså i en varm bassäng. När det dessutom kanske bara är jag där. Jag och en till typ. Så gudomligt. Man liksom ligger där och stirrar i taket och bara... Snart slår jag i huvudet i andra änden. Men det går så sakta så det gör inget. Alltså det var ju så fantastiskt. Sen har vi haft barn och alla som har bott här. Vi har varit trötta så därför har vi inte kunnat åka ut. Men nästa helg. Jag måste också säga en sak till. Det är nämligen så att vi har hittat en ny YouTube-kanal. Som är så bra. Mika och Robs tror jag heter. Mika och Robs. Jag lägger en länk. Ni ser också här. Mika och Rob. Gå in och kolla på dem. Jag kände igår när vi så tittade på dem så här. Vad gulliga de är. Jag bara, kan vi få adoptera er? Ja, ungefär så känns det. Men vi adopterar er. Vi har 6 barn redan, men vi kan ha 2 till. Ni behöver inte vara rädda om ni ser den här filmen, Mika och Robs. Vi ska inte stalka er, men ni är väldigt gulliga. Ja, men hörni, ha det så bra nu. Så ses vi nästa helg. Den här filmen som då vi kommer göra när vi åker ut nästa helg kommer förhoppningsvis på söndag. Men det är inte helt säkert. Det går ta lite tid. Ta lite tid. Och så att därför så kan det dröja lite längre. Men var beredd. Prenumerera och tryck på den här lilla klockan. För då får ni en liten notis när det har kommit. Ha det så bra till dess, så ses vi. Hej då!